на сесії мій кавері школи. Sedan antiken har gränstrakterna i nordvästra Afghanistan varit ökända för sitt ogästvänliga klimat. Brännande het sand, skorpioner och stråtrövare plågar ännu idag detta glest befolkade område. Men i augusti år 1825 försöker ett litet kompani män desperat korsa denna oförlåtande terräng. De rör sig långsamt, ty de är döende. På sin kamel har de lagt liket av sin vän och reseledare William Moorcroft. Han hade det bestämt skulle begravas så fort de nådde närmsta stad. I 5 år hade de varit ute i det brittiska Ostindiska kompaniets tjänst. De var utklädda till hästhandlare för att dölja sitt egentliga uppdrag, nämligen att ta reda på huruvida ryssarna planerade att invadera Indien, kronjuvelen i det brittiska imperiet. Hur långt hade ryssarna nått i Höga Asien, ekonomiskt och med sina agenter? Detta geopolitiska skuggspel var begynnelsen till det som kommit att bli känt som The Great Game. William Moorcroft, som var en av de första engelsmännen att ens frukta en rysk invasion av Indien, bad om att få ge sig ut på en expedition mot den mytomspunna staden Bukhara, beläget i dagens Uzbekistan. Med sig hade han en ung och vetgirig geolog som hette Trebek, endast 24 år gammal när resan började. De skulle drabbas av många äventyr och missöden på vägen. Det var Trebek som 5 år senare gick där i öknen i Afghanistan. Helt utmattad nådde han den antika staden Balch. Där, under svåra omständigheter, begravde han Moorcroft. Sedan hann han inte längre än några kilometer bort innan han själv föll död ner. Moorcrofts grav hittades 10 år senare av en annan brittisk äventyrare. En man som haft Moorcroft som förebild och som också skulle möta sitt öde i Afghanistan. Alexander Burns. Han kunde redan då, den månskensnatten, när han vemodigt betraktade Moorcrofts grav, se att den var i mycket dåligt skick. Därefter är det ingen som bekräftat har vetat gravens egentliga plats. Och det var därför som jag tyckte att det var dags för mig att försöka hitta William Moorcrofts grav i Afghanistan och bege mig på en resa i William Moorcrofts fotspår genom det som idag är Uzbekistan ner till Afghanistan. Och med mig så hade jag min trogna sjökapten och tillika kameraman Simon. Tillsammans skulle vi på det här äventyret som började med en mellanlandning i Riga. Du säger att vi har varit i Lettland. Gött. Ja, gött. Ja, precis. Det är ju väldigt färgglatt. Och det är både gott. Nej, men vi är i Riga, på Rigas flygplats. Och vi ska snart boarda planet mot Tashkent. Vad behöver man då för att klara sig hela den långa vägen dit? Jo, först en espresso-frappe. Fullt rimligt. Sen så har vi en... jag har aldrig provat Proper 12 när jag äter McGregors whisky. Och här... jag bad om en 4 men jag fick en 5. Och de sa att så här, ursäkta men vi serverar inte 4 liksom. Det finns inte här. Och då kände jag mig plötsligt väldigt hemma liksom, att det här är ett oerhört rimligt land. Varför ska man ens behöva utstå alltså den besvikelse som är en 4 när det finns 5-or? Jag förstår att det här är gjort för masskonsumtion. Men för att vara det så måste jag ändå säga att det är trevligt. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag betalar för det här, men jag tycker att det är tämligen rimligt i alla fall. För det var ganska gott. Så ja, men skål. Skål. Vi ses i Tashkent. Vad skulle du säga om första minuterna? Uzbekistan. Lite blåsigt. Väldigt behagligt. Mycket ljus, mycket färger. Verkar vara mycket större än staden vad både du och jag hade trott också. Ja, nu är vi här. Nu har vi äntligen börjat. Fantastiskt. Magiskt ställe. Bolshoi. Ja, här kan man bo. Det är inte vi. Tror jag har råd med. Nej. Vi har hela vår budget på det. Sova här en natt och så åker vi hem. Tillbaka till Riga. Där vi har hemma.
Hotel. Hyatt Hotel. Okay. Du fick precis veta att vår kille här, han visste inte vad stället vi ska till låg, så att, det är spännande. Vi gjorde en liten utsväng här. Spännande. Spännande. Oh, thank you very much. Oh, and can I take some water there too? Just to drink? Yes, no problem. Thank you. Ja, nej, vi hade lite problem idag när vi landade i Tashkent. Jag som trodde att jag hade bokat hotell långt i förväg. Och så jag hade en konversation med det här stora vanliga stället som finns mitt i centrum som hade varit jättepassande att ha. Men jag avslutade aldrig den konversationen och faktiskt la bokningen. Så jag upptäckte att jag borde fasa när vi satt i Riga idag och det var ingenting bokat när vi kom fram. Och vi kom fram ganska sent, det var ju vid 10 ungefär, alltså lokal tid. Då kom vi på den briljanta idén att nödboka någonting på flyget från Riga precis innan vi flög till Tashkent. Den bokningen blev ju lite tokig, visade det sig. Först när vi satt oss i taxi när vi kom fram till den här staden då, så åkte ju taxichauffören helt åt. Han verkar missförstått vad vi skulle någonstans. Vi fick en jättefin guidning av stan liksom. Men det var ju inte helt optimalt för att när vi visade honom på Google Maps var vi faktiskt ville någonstans. Det var 1 mil åt fel håll. Så liksom, han var halvglad. Han gav oss lite fulpris kanske i början, men vi fick verkligen igen det med tanke på den här gratis guidningen liksom, kom på köpet. Och så tog jag oss till det här fina stället som då som hade bokat, så riktigt lyxigt, även om det är ganska avlägset liksom. Alltså det ligger en bit bort. Så kom vi in där. Och jag var lite osäker på min bokning hade gått igenom liksom. Så jag hade ju skrivit, jag var så stressad när jag bokade så jag skrev in fel mejl. Så jag fick alla ett bekräftelsemail. Då visade jag i alla fall, jag tog en skärmdump från Booking.com med bekräftelsekoden. Visade receptionskillen, det här är koden, eller det här är liksom, jag har gjort en bokning idag, jag kan bara inte visa upp någon biljett eller vad man säger. Så här, for the 26? Jag bara, yes. Och han bara, okej. Jag bara, yes, today is the 26, sa jag. Han bara, no, today is the 16th. Och jag bara, såklart att det är fel datum idag. Så vi hade bokat 10 dagar framåt då. Pröjsat förhandlag och allting. Men de var riktiga artister. De kunde ju returnera den bokningen och då skickade en liten löpare som hjälpte oss att hitta hit till det här underbara stället. Visar lite runt här vad vi har att jobba med liksom. Det är mysigt ändå. Kanske den fläcken var lite onödig. Men annars trevligt liksom, alltså lite instängt sådär, men vackra vyer, tavlor, fantastiskt. Det ser lite ut som hemma, måste jag säga, med björkar och grejer. Vi har en tv vi ska utforska. Vi har te sen på morgonen också. Så att det blir fest. Men ja, så här är vi nu i alla fall. Fortsättning följer. God morgon. God morgon. Ja, så här ser det ut. I exchange your dollar or I give you some. Alright. Okay. Yes. That's the most. Han trodde vi kommer hinna till. Så just nu ser det ut som att vi kommer missa vårt tåg. Därför att vi är fast i Tashkents morgontrafik. Vilket är en upplevelse också. Men det jobbiga är att det går ingen tåg förrän nästa tåg går om 5 timmar. Så det kan ju bli en gravöl eller 2 tills dess.
missat tåget. Ta det nästa, det går så här klockan 2. Vilket är bra, för då har vi lite tid att njuta. Men sen så hade det ju varit trevligt för du var ju sugen på att sova ut så att jag på att bli sjuk, så att det hade ju varit trevligt med lite sovmorgon, men nu blev det varken sovmorgon eller tåg som vi hade tänkt oss. Så ibland är man icke-artist. Det är lugnt. Det är lugnt. Ett återkommande tema är att min ryska är så dålig så att folk missuppfattar ganska grundläggande saker, både om oss och vad vi ska göra och så vidare. Så han trodde att jag var från Schweiz, eller att vi var från Schweiz, och att vi skulle ta bussen. Men egentligen är vi från Sverige och skulle ta tåget, så lite sådana grejer. Det är lätt fel. Men det är det som gör det kul. Jag får verkligen ta öva min ryska. Herregud, vad pinsamt det är. Simon vill alltså springa över det. Du vill springa över det här, jag är galning. Jag bara känner så här. Jag bara känner att lycka till. Ja, jag tror vi ger upp alltså. Ja, det gick bra. Vi går efter den här. Är du med? Då kör vi. Det här är. Det har gått. $240 uzbekiska. Vilket är... mycket är det. Du får kolla upp det senare. Jag har faktiskt ingen aning. Jag tror inte det är mycket alls. Alltså. Jag tror det är typ några kronor bara. Fått te. Det här med kött, bröd. Det är gott. Vi har fått en liten tur här. I och med att vi missade tåget nu så passade vi på att utforska den lokala miljön. Gå lite till bostadsområdena här i Tashkent och såg en moské. Köpte lite alkoholfri mojito. Väldigt trevligt ska sägas också. Och så där vi köpte den i en liten kiosk då. Det var gulligaste, alltså babushkan som jag har träffat på länge tror jag. Som ställer massa frågor. Min ryska säger den är så knakig så jag kunde bara säga det jag kunde säga. Men hon frågade bland annat om var vi kom ifrån och var vi skulle någonstans. Och att Bukhara var liksom en fantastisk stad som vi måste åka till. Och så ställer de frågan så är du gift? Har du någon fru där hemma? Jag bara nej. Och så men jag har några stycken till dig. Okej, jag lyssnar. Jag så berättade jag att du Simon, du har varit sugen på att stanna kvar här och jobba på någon typ som mekaniker. Bara i typ 2 år liksom, bara för att det är ett kraftfullt drag att göra liksom i livet. Så att jag är faktiskt jäkligt trevlig människa här måste jag säga. Jag har verkligen gillat det. Det har varit super trevligt, även om vi måste crowdfunda en trottoar. Det här börjar bli verkligen stressigt alltså. Och ett övergångsställe också. Mojito, fresh, halal.
Så härifrån hela vägen ner hit. Det är Bukhara. Och sen så härifrån ska vi rida över Samarkandska oblast till Samarkand. Där. Och sen ska vi på något sätt ta oss in Dushanbe och sen så söderut här in till Afghanistan. Det här är en fan artist du alltså så han sagt det artist. Det här. बुलाने कितने कर Jag studerar historia. Jag lubię historia Central Asien. I ja czytam takie książki. Профессии кто? Профессия. Работа. Я не работаю как профессор, но я пишу книги. Писатель. Да. Так. Но на шведском. На шведском. Да. Швеция богатая страна, да? Это да. Там швейцарские банки, все это деньги ложат туда. Да, шведская банки и Nej, то är у швейцарska. То är Južní Evropa, a my u sjever. Jag är faktiskt orimligt taggad på att se landsbygden här också. Jag kommer att sitta klistrad framför fönstret för att se något, tror jag. Äta första. It's nice to be läskig här. Kanske iglar. Wow. Nastroje. Banyak saja, nuralar. Ha, ne bileyim ben. Anadolu istiyor. Ya o su Anadolu istiyor. Sağlıklarını için. Birazdan kilettik, Taşkent'e kilettik. Karamanı. Har du Telenor? Jag vill köpa surfpass nu. Nej. Okej. Jag vet inte om man gör. Ska jag dela upp eller? Vad sa du? Ska jag dela upp? Ja, du toppen. Jag pröjsar allt sen. Du kan köpa nytt sen. Okay? Mamma için Mannen i blått som ni ser, han är tågkonduktören ombord det här tåget. Vi mötte honom först när han kallade till sig både mig och Simon för att försöka sälja på oss det som verkade vara hans personalrum. Så han ville att vi skulle betala honom lite extra för att få det rummet. Men vi avböjde och han såg lite förvånad ut. Sen när vi satt och drack vodka och åt gurka med de här trevliga damerna så slog han sig plötsligt ner. Vi tänkte naturligt att nu kommer han säga till oss att så här får vi inte göra. Istället så tog han en pappersmugg och bad om en vodka-shot och en del av gurkan. Han varnade oss till och med för när den faktiska polisen skulle kliva ombord och just leta efter sådana saker som alkohol så att vi kunde ha tid på oss att gömma undan det. Jag och han hamnade också i en längre konversation om kazakisk infrastruktur.
И на шведский мы говорим скол. Скол. Skål. Och na skål. На шведский. Skål. Lite magiskt, och det är inte bara för att du är här, Simon. Det är för att det är solnedgång i Samarkand. Nej men ja, vårt tåg upp lite stopp på några minuter. Vi har nått Samarkand. Vi har åkt 4 timmar nu så här, på det här tåget. Det har varit behagligt. Vi har suttit och supit med diverse individer och varit väldigt behagligt. Vi håller på och ordnat ett bröllop mellan dig, Simon, och en dam ombord. Det tycker jag är fullt rimligt. Nu blir det lite viktigt för oss också att se hur långt det är. För just nu är vi på väg då från Samarkand till Bukhara, den sista biten av tågresan. Vi kommer komma fram ikväll om ytterligare 3 timmar ungefär. Och då blir det intressant att se hur lång den här sträckan faktiskt känns också. I och med att vi ska bila och åka bil liksom. Bila och åka bil. Det var jag väldigt trött. Vi ska åka bil och rida. Hela den här sträckan tillbaka sen om några dagar bara. Så vi får se hur det blir. Men just nu kan jag säga att det ser väldigt vackert ut. Än om ni kan se det. Se toppen. Ja, Simon, du ska fria med de här 2 brödskivorna till en kvinna, eller hur? Ja. Kan du inte gå fram och bara... Det är bara ge nu. Det är bara att säga... Håll om en lite grann så man ser. Очень красивый. И 1, 2, 3. Svadba! Men det var inte bara Simon som hade ögonen för den här unga uzbekiska damen, utan även tågkonduktören som hette Rashid. Han hade börjat ge mig sämre och sämre vibrationer under tågresan. När vi skulle gå av så hade jag tappat bort mitt pass. Det var bara putsväck borta. Men Rashid var den enda som visste att det låg i papperskorgen. Och hur exakt det hade hamnat där, det vet inte jag. Han skyllde på mig och tyckte att jag hade varit klantig som lyckats tappa det i papperskorgen. Han såg sen på mig som om att han förväntade sig en belöning eller någon form av dricks för sin hjälteinsats. Men jag förblev misstänksam och kanske var ett paranoid as som inte trodde på min halvkorrumperade uzbekiska tågkonduktör. Istället så misstänkte jag att det var kanske han som hade planterat det där för att då kunna få en belöning. Men jag har faktiskt ingen belägg för det. Det skulle också mycket väl kunna vara min sedvanliga nyckfullhet som låg bakom det för tillfället förlorade passet. Är du framme? Bukhara. Häftigt. From 7 to 10 here. It's down here. Perfect, thank you. Check room. Great. Yes. Thanks. Good night. Ja, och man har fått priset för lätt otrevligaste personal. Eller bara sjukt trötta. Inte pallar som någonting. Det känns som att de kör den här lilla scannen med att länge växer nu, du får den imorgon. Och så bara, du får den förresten i vår värdelösa uzbekiska valuta som är kraftigt övervärderad just när du får den. Så, men ja, det är trevligt att vara här. Jag ska inte klaga, nu är fest. Bukhara.
Det är kul. Nej, men jag tycker verkligen man känner adrenalindumpen nu när jag har på väldigt intensiva dagar. Så vaknade man upp den 3:e utan att ha bråttom någonstans. Jag sa bara att basaren öppnar klockan 9. Klockan är nu 11 så det börjar bli riktigt varmt. Och ja, vi har precis liksom vaknat och kommit igång. Så jag tänkte första stoppet blir väl kaffe. Någonstans med luftkonditionering. Så, men det är ändå väldigt magiskt att vara här i Bukhara. Så vi ser fram emot att se vad dagen har att erbjuda. Do you buy Madrid? No thanks. It's $1. No thanks. Что если I skåpen står jag это здесь Сталин дорогой? Yes. Фадеев автор, знаменитый, Да. $500. $10. 500. 500, А это Товарищи Маркс. Ваше магазин это старый СССР? Сталин? Да. Сталин СССР. Да. Флаг, пожалуйста. Flagga. Вот Ленин. Что за ней? Еще. Мы придем к победе kommunistичного труда. Så det är alltså nu hoppas vi på en kommunistisk seger, typ. Det är så jag min ryska översättning i alla fall. Ja, man märker att det är mer turistifierat här än vad det är i Tashkent exempelvis. Där såg vi knappt någon egentligen som inte verkar vara därifrån eller i omnöjden och åtminstone. Men här däremot är det en helt annan grej. Och den är spegelsteget också. Så det här är ännu en madrash, en av många i Bukhara. Iran, Iraq, Syria, Arabistan, Turkey. Many rich means that Madrasa Arabic language, Yes. school, university. Speaking Russian. Да, и... Хорошо говорите? Нет. Немножко. Я говорит русский чуть-чуть. Чуть-чуть. Но английский это English, больше. okay. Да. English good. Yes, but the... No speaking Russian. Yeah, English. English. Persi- But so the small doors here. Small doors is Islam. Yes. So to bow. Okay, nice. And so this is where they live, the students? Two Persian people study Quran. Live at mosque have this museum calligraphy lectures 15th century. Okay. My shop looking very cheap, handmade. I am made Suzanne, Kushino, Kufino. Non, я без жена. Без жена? Для мамы. Mami måste... I de här små ingångarna här nere som man ser så där bor de som studerar här. Just nu är det här stället inte aktivt. Vi fick lära oss också att portarna är medvetet små så att man måste böja sig i ödmjukhet när man kommer in. Studierum där uppe, lärosalar. Man sitter på övervåningarna. Där. Original room. Ah. Vi får en guidning hit. There's so many people live, study wow. Quran. Вот, печь. Готовили. Готовили там? Готовили. Вот, это 15th century. Вау. Лестница наверху, sleep. Там? Лестница наверху. Наверху. Looking. Окей. Please. Давай. Это original, 15th century. Вау. Ja.
Varvar. Ja, jag måste typ köpa en skala. Hon har övertygat mig. Ja, faktiskt. Efter så lite utsikt. Men väldigt sparsmakat. Man ser ju att det finns lite symboler, lite saker som har varit här men som bort. Men annars är det väldigt sparsamt inrett. Nu såklart verkar det här övergivet sedan ett tag som under renovering eller någonting. Men det verkar vara återkommande temat att man ska leva ödmjukt, sa vi väl. Så häftigt. Nu ska vi bara ta oss ut här också. Utan att paja någonting. Stäng om kameran. Så. Det kan vara svårt idag att föreställa sig att på den här marknaden i Bukhara en gång stod ryska slavar. Och inte bara ryska slavar utan också persiska, kurdiska, både män och kvinnor. De ryssarna som fördes hit från ungefär 1500-talet hela vägen fram till bara 100 år sedan. Så att det är inte så gammalt som man tror. De ryssarna som kom hit, de blev bortrövade av turkomaner vid den ryska periferin. De kunde vara fiskare, soldater, vanliga människor. Och sen blev de då tillfångatagna, upplyfta på hästryggar och så blev de förda genom öknen i stora karavaner. Och där blev de kallade under ett nytt namn, nämligen för Oros, som på usbekiska då betyder ryss. Så kom de hit och sen så såldes de då, de blev uppställda här. Man kan föreställa sig hur det såg ut här vid de andra butikerna i basaren. Generellt så gick perser och kurder för ett visst pris och så ryssar brukade vara lite dyrare. Dyrast av allt var persiska kvinnor. De sålde för bäst pris. Och så när en lämplig köpare hade funnit sin slav då han ville ha, så tog han med sig honom eller henne till sig. Och i teorin så kunde den här slaven jobba sig fri då, för han fick en liten ersättning. Men ofta så kunde han bli lurad av sin ägare då och aldrig någonsin kunna ha råd att köpa loss sig. Mycket brutna löften och sådana saker. Och det kunde vara så att folk jobbade i 10, 20, 30 år här, alltså i fångenskap, utan att någonsin kunna bli fri. Och det finns väldigt rörande berättelser från när exempelvis Alexander Burns var här i Bukhara i början på 1830-talet. Och han kom hit och då så trodde ju de ryska slavarna som fanns här att han var ryss. Och de kastade sig framför hans fötter i hemlighet då så att ingen såg. Det var det många bakgatorna som finns i den här staden. Och de bönade och bad honom att snälla befria oss. Berätta för vår fader tsaren att vi hålls fångna här i Bukhara och att vi har varit fångna här i decennier. Under 1800-talet var det faktiskt så att slavmarknaden i det som idag är Uzbekistan blev övertagen av Khiva och Bukhara spelade en mindre roll. Men emiren av Bukhara hade ändå en betydande slavverksamhet. Inte minst hade han slavar till sitt harem. Och det berättas att när den sista emiren av Bukhara, när han flydde härifrån under det ryska inbördeskriget som även hade spilt över hit till Uzbekistan, då hade han ett harem av 100 slavinnor, men så också pojkar, dansande pojkar. När han då flydde Bukhara så berättas det att han specifikt tog med sig pojkarna och lämnade kvinnorna kvar. Det här var ungefär 1920. Nu provar vi på en traditionell uzbekisk tröja, antar jag. Som, jag vill inte säga det till vår kära vän här, men vi ska rida i det här, tänkte jag. Det vore lite bra att få känsla för det. Jag misstänker att det är det som du gjort för Здесь эмазны кала. Может я пробовать... Здесь кала. Maybe. Please. Fan, snygg alltså. Where this suit? Where this suit? Fan. На гору. Aha, okej. Jag bara visa. Jag har tackat nej till den här tidigare. Jag har tackat nej till den tröjan tidigare. Men den har så här söta små tigrar inuti. Jag bara, har ni någonting för män? Liksom. Inte för barn, men ja, hon tycker väl att jag är ett barn liksom. Så.
Alltså fan, det här var ju dock vad fräscht. Skojar, det här är faktiskt fräscht. Kära Ashnas, det här är ju skitsnyggt. Eller? Ja. Så tänk att pulla upp till festen med den här liksom. Bianca Ingrosso slängde i väggen. Du har en ny klädesinfluencer. Eller så här. Ska börja min egen uzbekiska collection. Ska vi se. Vad säger du om den här? Lite rädd att jag ser ut som en Pride-flagga, men annars... With Japan, I give you one kubiteka. Вообще Uzbek. Uzbek man. Я требаем кони. No. With them you go to wedding party. A national hour. Grejen, jag skulle kunna spendera så jäkla mycket pengar. Ja, det ser här är det ju. Alltså, har vi någon riktigt tjock kompis vi kan gärna till, eller? Det borde faktiskt, eller? Ja. Jag har en Adrian, jag vet inte om du har träffat honom. Han... En tidig junimorgon år 1842, på ett torg i staden Bukhara, står en stor skara människor samlade för att bevittna halshuggningen av 2 unga män. Nå på den här tiden styrdes Bukhara av en tyrannisk emir innanför de fortfarande då medeltida lermurarna. Så offentliga avrättningar brukade därför inte attrahera särskilt många åskådare, eftersom att det då inte var någonting utöver det vanliga så att säga. Men just denna morgon hade som sagt en ansenlig mängd människor gått upp i soluppgången för att bevittna de här 2 unga männen som väckte emirens vrede bli just avrättade. Vid första anblick gör de 2 dödsdömda ett ömkligt intryck på oss när de ödesmättat förs fram av emirens livvakter. Deras utseende vittnar om att de i 2 år har hållits fångna av emiren, sittandes i en trång, mörk och illaluktande fängelsehåla. De säger emiren några sista trotsiga ord i livet innan deras huvuden skiljs från deras kroppar. De här 2 unga männen, vilkas lik nu oceremoniellt kastas i omärkta gravar under torget i Bukhara, var i själva verket 2 stycken brittiska officerare. Den ene vid namn överste Charles Stoddart och den andra kapten Arthur Connolly. Det var nämligen så att både överste Stoddart och kapten Connolly, de var ute på hemligt uppdrag i det brittiska imperiets tjänst. De var pjäser eller spelare skulle man kunna säga i någonting som i efterhand kommit att bli känt som The Great Game. De ligger begravda på andra sidan det här citadellet där turistbussarna står parkerade idag. Det är väldigt få av de turister som kliver av där som vet att under marken där deras fötter går ligger fortfarande liken av 2 brittiska officerare som dog här en tidig sommarmorgon 1842. Det är helt sjukt när man tänker på att både Arthur Connolly och Charles Stoddart ska ligga här någonstans under jorden. Det är, vilket öde. Vilket öde.